Välkomna till geobloggen. Här står jag under en gran och återställer en cache. En riktigt rolig cache. Vi har tagit oss norr om Stockholm och ska logga Locolocators cacher. Jag har fått tillåtelse från dem också att visa upp deras cacher. Så det ska bli riktigt roligt att gå in på detalj och visa er dem. Så fortsätt titta så får ni se hur den här kedjan kommer ut och vad jag har gjort här. Och vad vi mer kommer göra på den här turen. Då ska vi se vart vi ska någonstans. Vi har en traditionell cache här. Svårighet 2, terräng 2,5. Vi ska häråt. Ja, det vore ju lite jobbigt om cachen sitter på det här jakttornet. Det ser ut som de har crashat den och kanske den är borta. Jag har ju för sig 9 meter kvar. Ska vi in här? Sex meter. Alltså är det sommar och så, då är det nog ganska svårt att ta sig in här för det är ju taggiga buskar. Enligt satellitkartan så ska den vara strax utanför den här busken. Ser jag något? Det var första cachen loggad då i det här området. Där i bakgrunden ser ni Rosersbergs slott. Rosersbergs slott har fått sitt namn efter godsets grundare, riksskattemästaren Gabriel Bengtsson Oxenstierna, vars mor härstammade från ätten Tre Rosor. Slottet började uppföras 1634 och stod klart 4 år senare. År 1747 köptes Rosersbergs av friherren Erland Broman. Efter Bromans död 1757 löste svenska staten in godset och det kom att ställas till den unge hertige Karl XIII av Södermanlands förfogande. Därmed kom Rosersbergs att bli ett kungligt slott. Och här finns det väldigt många cacher av olika slag också. Det finns en labb där borta och en virtuell. Och sen i skogen här som vi ska gå nu så finns det väldigt många cacher med höga favoritpoäng. Nu är jag på väg till en letterbox. Med 70% i favorit. Se vad man ska göra. Det är en och en halv i svårighetsgrad och terräng. Det borde jag klara av. Här är vi framme med någon övergiven plats. Jag vet inte riktigt vad det här kan vara. Ser ut som någon slags liksom förråd av något slag. Sen här är ett hus här också. Nollan är här någonstans och vi ska leta runt lite. Kan det här vara vart då? Ficklampa. Och där har vi cachen. Okej. Ett kodlås. Vi behöver en kod. Jag tror att den står i cachebeskrivningen.
Så jävla snyggt. Den hyllningscash till Astrid Lindgren. En känd författare som skrivit många fina barnböcker. Nu får vi till nästa cash, även den en traditionell med 61% i favorit. Lika med 55 favoritpoäng. Det är en adder. Vad är det här? Öppna. Långa kedjan. Åh herregud. Hur lång var den där kedjan? Den måste ju varit uppåt en 50 meter eller något. Skitlång. På slutet på den satt den här cashen ungefär. Den var rolig. Så där, då har jag skrivit det också. Ska jag bara återställa den. I varje cache så finns det koder som man behöver för att kunna lösa en bonus. Jag fotade av den koden där. Får vi se om vi kommer ta den helt enkelt. Det beror lite på hur det går idag, hur vi känner för det. Är ganska kallt. Ge mig dig igen. Ja, då är det bara att återställa den då. Vi har gått vidare till en annan cache i området. Ser ut att ligga vid en gammal bunker. Spännande. Skytteluckor. Ser till och med ut som skotthål på glaset. Här ska finnas en cache och den ska vi ta och leta reda på. En traditionell. Jag tror inte den är inne i bunkern, men man vet ju aldrig. Det är en observationsbunker där man kunde se på artilleripjäserna som sprängdes här nedanför. Ja, jag tror att vi ska gå runt. Kan det vara på insidan ändå? För det fanns ju ingenting här. Vi får gå in och titta igen.
Jag hittade den. Tänker inte riktigt spoila vart den här var någonstans, för den var finurligt gömd. Sådär då. Då har vi hittat den. Det är alltid kul med bunkrar. Nu ska vi ta oss vidare till nästa cache. Se vad den bjuder på. Jag tror också det är en traditionell. Det var ganska många traditionella i det här området. Vi ska ta oss in i skogen här och vidare till nästa. En traditionell med höga favoritpoäng. Oj, vilken eländig terräng det var hit. Men vilken upplevelse. Jädrar vilken cache. Nej, vi ska få se. Nu var det jul igen. Man ska scanna den där QR-koden och sen så ska man göra massa saker. Och då får man koden till det här låset. Ska vi öppna och titta? Åh! Och här är cachen. Tack för att ni tittat, och medan jag loggar den här så trycker du på prenumerera och sen så delar du inlägget till alla dina vänner. Kommentera gärna, så syns vi snart på nya äventyr. I skogen eller någon annanstans. Hej då med er!